Okej. Vi har kommit fram till att äventyrarna har nått den onda trollkarlens torn och de har överfunnit de här hemska, hemska prövningarna som finns där. Vi tar bara ett par exempel. Här har vi en dräpargast. Oh, det är en ande. Man måste slå minst 15 med 3-3-6 plus uppfattningsförmåga eller förlora en kroppspoäng eller en magipoäng. Slår man till ett förlåg förlorar man ytterligare saker. Här finns det. Här finns det. Här finns det. Kom igen. Ge mig något häftigt. Jag vill ha en fälla. Har jag lagt dem underst allihopa. Vi har krypfällan. Ah, man ska slå 3-3-6 plus fysik plus smidighet och komma tillräckligt högt. Golvkrossaren. Den uppdelade korridoren. Tippande trappan. Stendrake. Demondrake. Dödsriddare. Skelettarmé. Ah, ni förstår ju hur fruktansvärt hemskt det här är. Och så har de till slut vunnit, övervunnit tre stycken prövningar i rad. De var här alla tre tillsammans, för det är klokast. Man måste inte vara det, men man rekommenderar starkt att hjälpas åt här. Så kommer vi till epilogen. Epilog. Ni flämtar efter att ha övervunnit den tredje och sista prövningen i onda trollkarlens torn. Jag hör ett vrål av ilska bakom dörren längst bort i salen. Den snabbaste av er hinner precis skymta en svart mantel som fladdrar när onda trollkaren flyr vidare upp mot toppen på sitt torn. Ni är utmattade, men följer efter. Högre och högre upp i vindlande trappor. I samma ögonblick som ni öppnar luckan till taket på tornet ser ni en svart massa som löses upp i damm, sot och flagor av aska. Den virvlar runt. Så hörs ett isande skri samtidigt som den svarta dimman skjuter iväg österut med en fart snabbare än vinden. När skriet har tystnat skingras i molnen och en ljusstrimma lyser ner på tornets tak. Det är över. Ni har drivit bort den onda trollkaren. På vägen hemåt stannar ni i staden. Ryktet har redan spridit sig och det pågår festligheter för att fira att onda trollkarens makt är bruten. Ni hyllas som hjältar och stannar i flera dagar innan ni till slut bestämmer er för att det är dags att ta sig hemåt. Åren går och Altrix blomstrar. De fria folken kan styra över sina liv som de vill. När ni träffas pratar ni ofta om de äventyr och strapatser ni haft, skrattar och minns. Ni hittar någon att leva tillsammans med och med tiden får ni en familj och ett hus att ta hand om. Så en höst, när det äldsta av era barn har fyllt 9 år, får ni höra en historia på värdshuset. Någon säger sig ha sett en svart nisse på fälten som verkar ha kommit bort från sin klan. Ni inser att äventyret inte är över, men också att er roll i äventyret blir en annan den här gången. Så kommer det nya regler. Äventyret fortsätter. Nästa gång du spelar gäller alla regler som låsts upp i kapitel 1-5 redan från början. 6 nya karaktärer. Spelare kan välja att spela med någon av de 6 nya karaktärerna. Nu ska vi se om jag kan hitta Isaranda. Vi har riddare och krigare och jägare och här är krigaren igen. Och alven. Och dvärgen har jag här också. Ja. Och magiken. Kolla magiken. Dessa skiljer sig åt i grundegenskaper, färdigheter, antal KP och magipoäng och vilken utrustning de startar spelet med. I spel som använder alla regler från början finns också några extra steg som ska genomföras när spelet börjar. De finns beskrivna i regelhäftet. Och sen finns det R-poäng. I kommande partier används ärepoäng. När eller om onda trollkarlen besegras räknar spelarna samman sina gemensamma ärepoäng och läser av i äretabellen hur väl de lyckats. Det som ger ärepoäng är ett visst antal ärepoäng för varje äventyrare beroende på vilken karaktär de spelat. Det står på karaktärsbladet hur mycket de ger. 2, 4 eller 7 ärepoäng för varje färdighetsvärde på 4, 5 eller 6. Så höga färdighetsvärden är bra. -2 ärepoäng för varje skada från onda trollkaren. Så de är jobbiga. Och 1 ärepoäng för var tredje fluxkristall. Äretabellen finns längst bak i regelhäftet. Där kan man läsa hur det har gått. Om man blir hyllad av folken och det är stor ära. Eller om det är lite tårta när man kommer hem. Man kan också spela introduktionspartiet igen. Då tar man och lägger tillbaka kort och annat i
rätt kuvert. Det står markerat på varje kort med 1-5 vilket kuvert man ska lägga i. Så, det är äventyrsspelet Flux. Hoppas att det känns spännande. Jag tycker att det är jättekul förstås. Och vi hörs och ses väl. Lämna gärna kommentarer, synpunkter eller sådär. Ha det bra, hej!